Hallå allesammans, jämna och välkomna liksom tillbaka till en ny Super Games video. I dagens avsnitt så kör vi på turbulens och ja, i dagens avsnitt så ska vi prata om något väldigt stort på min kanal. Jag har nått upp 2000 prenumeranter. Tack som fan till varenda en som subscriber på mig. Det här har gått så sjukt fort. Och jag vill bara ta upp det här direkt nu att när den här videon kommer upp så har jag nog nått 2000 subs ganska länge sedan. Jag kanske redan skrivit grattis i någon annan video. Men i alla fall, när jag spelar in den här, det är då jag har fått 2000 subs för mig då. Eftersom att det här är en pre-recordad video så det blir som ganska konstigt, men ja, förhoppningsvis så förstår ni nog vad jag menar. I alla fall, men jag bara tacka så fan för det. Helt awesome faktiskt. Jag skulle aldrig kunna tänka mig det här. Den här killen har nog ett svärd eftersom att han går liksom ganska konstigt. Han går typ som att han ska göra en turnaround eller något sånt. Men jag lämnar han för att jag är snäll idag, för jag har fått 2000 subs. Tack som fan. Och en av specialerna som kommer vara, jag vet inte om jag ska hitta på en till, men det här är i alla fall en av dem. Eller en enda. Vi får se vad jag hittar på. Men i alla fall så kommer det här vara ett texture pack. Wow, det kommer vara ett texture pack. Och det är ett texture pack jag jobbar jävligt mycket med. Först hade jag några blocks, bytte jag ut dem. Så ja, jag har bara tagit från massa olika texture packs helt enkelt. Alltså massa. Verkligen nästan alla som finns liksom. Ja, så har jag bara gjort det snyggt. Ja, liksom. Ja, jag har bara gjort det så färgglatt som möjligt ungefär. Jag vill ha ett färgglatt texture pack för jag gillar det. Av någon anledning, jag vet, jag gillar när det är så mycket färger och starkt liksom. Som det här gräs till exempel, det är de verkligen ljusgrönt, jag tycker det är väldigt snyggt faktiskt. Så varför fick jag inte ett slag det by the way? Eller, jävla. Kom igen då. Åh, herregud. Åh, oj, vad var det där för turnaround? Vad är det där för jävla hacks turnaround? Shit mate. Ta det lugnt, jag rekordar. Får inte döda mig nu. Nej. Men, ja. Tack så fan för 2000 subs. Jag vill tacka som fan för det. Och den här videon kommer tyvärr inte ha en så här downloaded link till texturepacket. Utan imorgon, när den videon kommer upp för er, då kommer det finnas en så här resource pack slash texture pack giveaway och så review då. Att jag visar upp allting så är jag en värld som är ganska bra för uppvisning så här. Mm. Så man kan ladda ner och göra sånt med. Så ja, det är väldigt nice. Så ja, kolla in den videon imorgon som kommer komma upp då, eller i övermorgon. Vi får se, jag är inte riktigt bestämt med hur aktiv jag vill vara på för tillfället. Alltså jag gör det här bara för er att ladda upp de här videorna som den nu. Alltså som när ni ser dem här, då är jag ju borta. Och alltså det är liksom, jag gör det här bara för er. Om det skulle vara som hur jag hade velat, alltså då hade jag ju inte laddat upp de här alls där, utan det här är bara för er. Egentligen just nu så är det jättesoligt värt, jag vill bara bada, men jag gör det här för er, så ja, bara så ni vet om det. Såklart så tycker jag ju roligt också, annars hade jag inte hållit på med detta alls, men det kan vara lite kämpigt. Jag har väldigt stora problem att få upp videos slash spela in. Så jag ska försöka fixa på det, eller ändra på det, men 2000 subs, helt seriöst, tack som fan till alla er. Ja, alltså det här är sick. Det här är något man drömt om. Kolla, jag hade nyss 1000. Alltså hur fort gick det inte tills jag hade 2000? Det är liksom, det är raket upp i luften bara. Så ökar min subs för varje sekund liksom. Oh my god. Just nu, man får liksom ungefär, ibland så får man typ 30 subs per dag. Wow, liksom. Så fort ska det inte gå. Ja, tack som fan bara. Det helt sinnessjukt där. Åh, oh, bra. Vi fick ut den väldigt lätt faktiskt. Nice. Men ja. Som sagt, det här texturepacket är 1000 subs specialen, så hoppas inte är för lite. Vad ni tycker, jag är ganska dålig på att komma på specialer och få till dem då. Och jag lovar att min setup kommer att komma. När jag kommer hem från husbilen, då kommer den. Jag lovar. Ni ska inte få vänta länge till. Det var ju 1000 subs special och nu har inte ens den kommit upp och jag har 2000. Verkligen förlåt för det. Sorry för det. Men ja,
den kommer upp, jag lovar. Det blir som en till 2000 subspecial, fast ja. Ja. I alla fall, jag vill bara tacka som fan. Liksom, det här är sick. Alltså jag kan sitta och prata om och säga tack till varenda en av er i flera år, men det skulle ta ett tag. Det skulle ju ta några år att säga tack till varenda en. Om jag skulle prata med er i typ en minut så skulle det ju ta några dagar. Och ja. I alla fall, alla som kollar på den videon, tack som fan till alla som kommenterar, schyssta kommentarer, prenumerera på mig, är aktiva och lämnar like på mina videor. Alltså ni gör mig bara så jävla mycket gladare alltså. Herregud. Tack som fan. Men jag tror det var en gräva. Man kan inte kolla efter det nu eftersom att han är för nära mig, tror jag. Tror det funkar typ så. Att om man är för nära någon då funkar det inte. Just det här typ så. Något sånt där. I alla fall. Han var här. Visst var han det? Alltså jag är nästan helt säker på att han var här. Vart har han försvunnit? Hallå? Vart är du? Vart försvann du? Varför är det en enderchest i trädet där? Eller är det? Var det bara jag eller var det en enderchest i trädet? Okej. Okay. För mig såg det som att det var en enderchest där, men tydligen inte. Okej, okay, lol, det var bara lövet som gjorde så att det blev konstigt. Okej. Okay. Så ut som en händerkänsla, men ja, okej. Åh, han har nästan förlärare. Han är 7 armor bars. Det kan bli en bra match. Okej, vi kan kolla hans stats lite här. Okej, han har 28 av 345. Det kan ju vara allt, kan det. Nej, han hade ingen händerkänsla. Okej, han har inte stärkt alls, alltså. Jag tror jag kan overgear den ganska hårt. Om jag först kanske lyckas stått ut någon. Alltså har inte du märkt dig? Eller har inte du märkt att du har en kille bakom dig? För du typ bara går för han. Han typ bara, men den kille som är bakom mig, men skit i det. Alltså han är mycket viktigare. Smart där. Bra val. Jag borde vara stolt. Eller du borde vara stolt. Snygg är finess. Väldigt snygg. Är en kille bakom mig? Men hejsan, han såg att snika. Vem ska jag välja att skjuta på? Jag har ingen aning. Nej, ingen aning alls. Kom igen, hinna döda den här killen innan han kommer och stör. Snälla, sluta retas med mig. Dö bara. Hur mycket HP ska du ha? Hur mycket HP har du? Kom igen. Kom igen nu. Inte mycket kvar. Jajamän. Men hej på dig. Vill ha en liten fight va? Men kom at me bro. Kom at me bro. Nej, skit i det. Men ät ett guldäpple, gör det. Kommer känna mycket på det. För jag kan bara skjuta bort din ex-hjärtan. Sådär. Trevligt där. Så man rullar. Jajamänsan. Det är så det rullar. That's how we're rolling. We're making. Vad fan tog han då igen? Ja men hejsan, X, Weed, X, understräck, massa understräck i hans namn, väldigt fint. Kom då. Jag vill bara käka upp dig, käka upp den. Kom igen då, vem är det som säger så typ bara, käka upp den, sitt ner, för rasten ut. Bygga bilen med Melmec. Blue-styled PvP, alltså, levade. Det måste vara PvP i hans namn, annars är inget coolt. Som pig pipir, det måste vara pvp. Och pig, annars är det inget coolt. Nej. Okej, vi har ett iron sword. Är det ett iron sword eller är det ett iron sword? Men perfekt, nu kör vi. Så hoppas vi vinner det här första försöket. Förhoppningsvis så gör vi det. Och du ska slå dig med bowen. Så fista jag dig med bowen. Det är också, nej inte dig. Du är lite för kraftfull med. Så, och så har vi dig här bara. Nice, jag tror vi vann där. Åh, vad skönt. Första försöket idag. Igår, vet ni många gånger jag försökte idag rekorda en video. Herregud, det var helt sick, svårt. Tack så fan för 1000 subs. Ha det bra allesammans. Lämna gärna en like, så syns vi i nästa video. Hejdå.
2000 subs! Yeah! Hejdå!